Hallå allesammans och välkommen till ytterligare en liten adventskalendervisning. Det här är NARS adventskalender och det här är lite annorlunda. Det är 12 stycken luckor, men det är bara läppprodukter från NARS i den här. Jag har beställt den här ifrån NARS egna, vad heter det? Europeiska hemsida. Så jag har absolut ingen aning om du kan få tag i den här på något enklare sätt. Och sist jag kikade så är den här slutsåld. Jag var bara tvungen att ha den här. Det här är en av de kalendrarna som jag verkligen köpte mer för min skull än för er skull. För det första så tycker jag NARS är ett jätteintressant märke. Och sen så är jag jättesugen på att testa lite läppprodukter. Den här var inte billig. Den här kostade 2500 kronor. Och jag ångrar mig lite givetvis. Men jag tror att det här kommer bli trevligt med mycket läppprodukter ifrån NARS. Så, låt oss bara börja. Några kommer jag säkert inte behålla, men ni förstår nog. Låt oss börja med lucka nummer ett. Och i lucka nummer, för det första, hur jävla söt kalender, förlåt. Goals. I lucka nummer ett. Jag hoppas att det inte bara är röda läppstift i den här, hörni. Utan att det faktiskt är lite blandat. Inte bara nudes heller, men ja. Vi börjar i alla fall strongt med en full size nude. Och det här är deras Intriguing Velvet Matte Lip Pencil. Så det här är såna här crayons typ. Ska påminna mycket om nude sticks varianter av de här som jag absolut älskar. Jättekul, super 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 fin färg. Gud vilket. Den här liksom, ja. Mm. Men där har vi alltså första en, men gud den här sitter ju inte fast. Hur ska du på? Okej, man behöver bara trycka ner den långt ner. Men i alla fall en läppcrayon i en nude. Det här hade passat perfekt till det jag har på mig idag ju. So nice. Och jag har förstått det som så ska det bara vara full size i den här. Så låt oss hoppas med det hörni. I lucka nummer två. Så har ni min hund i bakgrunden. I lucka nummer två så har vi, ett, nu ska vi se här. Power Matte Lip Pigment, som då är deras liquid lipstick i färgen Slow Ride. Som är ett liquid lipstick i en relativt brun färg. Luktar typiskt vanilj. Väldigt fin färg. Också relativt i nude-familjen. Det är definitivt en nude för en mer mörkhyad person än vad jag är. Jag är så himla blek ju. Men det blir en jättefin, djup brun på mig. Älskar att jag ska få testa de här. Jag tror inte att jag har testat... Jag tror bara att jag har testat NARS vanliga läppstift. Alltså traditionella satin lipsticks. Jag tror inte att jag har testat någonting annat. Så det blir kul. Två stycken vinnare i två stycken luckor. Hoppas att det fortsätter så här nöjd. Då kommer jag vara mycket nöjd med mitt köp. I lucka nummer tre. Så himla fin kalender. Lite tråkigt dock att man inte kan återanvända den givetvis. I lucka nummer tre så är det just ett av deras vanliga läppstift och det här är deras lipstick i Lovin' Lips. Åh, jävla så fin. En lite mörkare mauv eller en lila helt enkelt. Så jävla fin. Allting är full size. Jag var lite orolig för jag kommer inte ihåg exakt vad jag läste, men det här är i alla fall Lovin' Lips i matte. Och shit vad fin. De här är så fina. Jättebra val hittills utav färgerna. I am much excited och alltså NARS förpackningen är så snygga. Jag gillar det här soft matta också. Det är synd bara att de blir så himla skitiga så himla fort. Lucka nummer fyra. Ska vi se här. Det verkar som att de verkligen försöker köra varvet runt med alla sina läppprodukter i alla fall. I lucka nummer fyra så har vi ett rött och det här är deras Power Matte i vein. Jag fick ett prov med, alltså ett mindre liquid lipstick. Jag tror att det var i den här färgen jag fick. Det här är alltså en röd liquid lipstick som är något varmare i undertonen. Så passar perfekt för den som är varm i tonen eller till exempel lite mörkare. Tycker jag oftast. Jättefin. Kommer definitivt att ha kvar. Eller det röda kanske. Om jag har det mindre provet eller det mindre storleken så kommer jag att spara det mindre. Här har vi nummer 5 och jag tror att det här är också en penna. Yes. Det är samma då som vi fick först. Velvet Matte Lip Pencil i Do Me Baby. Åh, det här är en typisk sån färg som jag ofta har på mig. Det är liksom inte riktigt nude, men det är inte heller riktigt en skrikig färg, förstår ni? Super, super fin färg. Den är lite mer åt det röda hållet, men lite, lite brick red. I like it. Undrar om de är färdiga nu då, att det bara kommer repeats färg då. Vi ska se. Sen har vi ett läppstift tror jag. Jag vet inte riktigt hur mycket läppprodukter NARS har. Om jag ska vara ärlig, NARS är ett nytt märke för mig, eller relativt nytt.
Sedan har vi Tolide i deras satin lipstick. Åh! Oh my god, kolla den här. Holy shit, vad fin. Tolide, Tolide. Oj, oj. Luktar ingenting. Det här var ju en löjligt fin färg. Hade ju passat så många människor. Så bra färgval. Jag var rädd att det bara skulle vara skitstarka färger. Som vi inte allihopa använder varje dag liksom. En till penna. Eller crayon. Och där har vi den röda crayonen då. Och det här är Cruella. Oh, superfin. Det här ser mer ut som en klassisk röd som har en relativt blå bas. Som passar antagligen ganska bra på de flesta människor. Det sticker inte ut liksom åt ett håll, utan lite mer en traditionell röd. Medan den andra förra röden var lite mer varmröd, lite mer orange röd alltså. Åtta. Undrar om de har det med läppglans nyx, eller kanske de bara inte har med. Jag hoppas på ett litet läppglans. Här har vi Immortal Red i matt. Åh, vilken röd. Det här är en lite mörkare röd. Nu är det tre röda läppprodukter. Nu vill jag inte ha fler. Det här är en jättefin. Lite mörkare, lite mer djupare röd. Superfin. Men jag vill inte ha fler röda. Då har vi så vi klarar oss. I lucka nummer 9. Tyvärr så tror jag att det kommer bli i alla fall en till röd. Det känner jag på mig. En i varje formula kanske. Ja, det var ju en av varje formula. Jag får tre crayons, tre läppstift och tre liquid lipstick. Och jävla vilken fin. Det här är American Woman. Åh, jättefin. Också lite lik det jag har på ögonen liksom. En relativt varm rosa. Anledningen till att jag inte swatchar är för att jag måste dubbelkolla. Så att jag inte har några, så att jag inte förstör en. Och läppprodukter ger jag inte ens bort till mina nära och kära just nu. I och med corona givetvis. Och jag utsätts ju för en del människor när jag är på jobbet givetvis. Så jag vill inte testa dem överhuvudtaget i videon. Jag förstår att ni säkerligen vill se färgerna. Men ni får ta det för vad det är. Jag tänker inte slösa det. Jag vill kunna ge bort dem till någon. För att jag kan inte ha kvar allting liksom. American Woman i alla fall i ett jättefint liquid lipstick. Så nu har vi tre crayons, tre liquid lipstick, tre läppstift. Och det är tre stycken luckor kvar. Så det blir en till utav varje då, antar jag. Och det funkar för mig. Jag tror att det är de här varianterna som jag använder mest. Även om jag gärna hade sett. Oj, oj. Även om jag gärna hade sett ett litet gloss. Vi har ett matte lipstick i Inappropriate Red. Oj, oj, oj. Jättefin röd. Jag önskade att vi inte hade fått en till röd. Men svinfin. Det här är också en klar röd. Den ser inte jättevarm ut och den ser inte jättekall ut. I like it. Ni kommer ju få se närbilden sen. Givetvis. Sedan tar vi lucka nummer 11 som ser ut att vara en crayon till. Ska se. Yes. Och det ser ut att vara Dolce Vita. Som är en... jag vet inte riktigt hur man ska beskriva den här. Det är inte en rosa, det är inte en röd. Det är någon typ av mellanting skulle jag säga. Väldigt, väldigt fin färg också. Alltså Dolce Vita. Då ska vi se. Och sista då är väl ett liquid lipstick då. Antar jag. Tänk vad rätt man kan ha. Jag ser nog allt er NARS. Och där har vi ytterligare ett rött. Star Woman i ett sånt här power matte då. Jag önskar att vi inte hade fått så här många röda. Den här är också ganska typiskt röd. Vi har ändå fått... fem röda kan vi väl säga. Sex röda. För det är två utav läppstiften här också som är helt röda. Någonstans i bild så får ni en närbild på allihopa. Så att ni i alla fall kan få en lite större chans att se färgen på de här. Jätteglad att jag köpte den. Jag önskar att det inte hade varit riktigt lika många röda. Men jag förväntade mig inte att behålla riktigt alla utav läppstiften heller. Så att det gör inte så mycket. Oavsett om alla hade varit i perfekta färg så hade jag inte sparat alla. Det blir liksom slöseri på mig. Att ha alla varenda en liksom. Men en väldigt fin kalender. Kul med bara full size. Om man gillar läppprodukter och lite lyxigare läppprodukter så är jag övertygad om att det här är ett bra alternativ på en kalender. Jag vet som sagt inte vad man kan köpa den. Om det mot förmodan finns en reklamlänk någon gång så kommer jag ju lämna en här nedanför. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video trots att det är kort och inte så viktigt så. Ni ser ju en sammanfattning i bild as we speak. Och jag hoppas att ni ser färgerna något sån här bra och har förståelse för att jag inte kan swatcha och förstöra alla läppfärgerna. Tack så mycket för att du prenumererar och för att du är här på min kanal. Ha en jättebra dag och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!